Så där, jag ska lösa ut yet. Jag ser att jag har negativt y här. Så jag börjar med att lägga till 5 y på båda sidor. För att göra yet positivt. Och Då har jag 10x är lika med 5 y adderat med 5. Och så Sen så får jag subtrahera med 5 på båda sidor. För jag vill ju få yet ensamt. Så då får jag 10x minus 5 är lika med 5 y. Och sen så får jag dela med 5 i samtliga termer då. 10 genom 5, det är 2 stycken x. 5 genom 5, det är 1. Och 5 genom 5, det är 1, så jag får y här. Så y är lika med 2x minus 1.